Hej hopp, nu befinner vi oss här på mitt på slätten. Bilarna bara susar förbi mitt på slätten här i hjärtat av Serbien, forna Jugoslavien. Jag har varit på vandring från vår by här borta, rakt fram om det går att se i dalgången där uppe. Check min city på väg mot min mors födelseby Topolnica. På den här lokalvägen, här är moped. Och bakom den ser vi den internationella motorvägen där folk susar förbi. Det är mera trafik på den här lokalvägen. En på motorvägen. Det här är inspelat tisdagen den 31 juli år 2012 av Gagarin. Det här är tredje gången jag är på besök i Serbien sedan 1980. Alltså, då var det, ska vi se här, så var 26 år, 2006 när jag var här. Så nu är det alltså 32 år sedan. Då var jag strax under 20 år. Eller snarare 17, mellan 17 och 20. Och på den här vägen som nu är asfalterad, den här lokalvägen, den var inte asfalterad då 1970-1980, utan det var en lokalväg bestående av sand och diverse gropar. Så ska man köra bil fick man köra i 20 km i timmen, men nu är det asfalterat och så det finns en del som gasar på mer än vad de skulle göra, som den här bussen till exempel, ska det vara någon. Den här bussen håller på att gå sönder. Och bortom här så har vi järnvägsövergången för den här lokala vägen. Och den här vägen leder till Bertinelse och en avfart till Check Min City. Kan man se månen? Jo, där har vi månen. Fullmåne. Dagen idag har varit väldigt trevlig. Som senaste dagarna, jag och brorsan, Anna och barnen, Felix och Ida, kom för några dagar sedan. Jag och Anna anlände under lördagskväll och Dragan, mor och barnen Felix och Ida i onsdags kväll. Nu har de åkt till Bulgarien för en badsemester. Jag har stannat kvar här. Den här vägen så, som vi ser här, så var det min morfar och mormor som promenerade åtskilliga gånger för att hälsa på sin dotter, alltså min mor, i byn Checkmin här uppe. När det begav sig på 50-60-70-talet. Men folk är bortskämda idag, alla ska åka bil överallt. Så det här är ett litet äventyr, roligt. Jag återkommer sen när jag kommer på den bro som går över motorvägen. Den här bron ska leda till Topolnica och sen kommer en bro över floden Morava. Så, än en gång inspelat den 31 juli 2012. Begav det klart.